sent down button. Vänta, gör ingenting, gör ingenting. Öppna, stäng. Välkommen, vilken våning älskas. Låt mig skjuta den där. Ställ dig längst in i korgen. Vilken våning? Ta BV, eller ett. Bottenvåning. Ett sa du. Ja. Du vet inte BV då? Nej. Skicka upp knappen funkade inte där nere. Det finns ingen hit där. Finns ingen skicka ner. Försöka tvåan. Det fanns ingen på fyran heller. Nej. Vilken våning. BV. Får det bli då. Önskar sig ett stopp? Nej. Nej. Bottenvåning. Man tackar. Välkommen, Bottenvåning.